Runt det där huset. Okej. Ner så. Vi kan springa. Dörren, dörren, dörren! Det ser klart ut. Vad är de? Nära satt i vapnet. Han såg en sköld, dörren såg sköld. Det är någon här. Jag vet inte. Kommer det från taket eller? Ska vi rycka framåt med full eld? Om två så bara skjuter dårar på dörren och så springer den andra två. Är det röda huset eller? Ja. Spring jämte Martin, vi gör mycket. Vilket hus är de i så? Det är röda huset är de i eller? Nej, andra huset. Okej, okej. Jaha, det är ingen i det huset? Yes, det är huset. Okej, okay. Nu vet jag. Okej. Okay. Okay. Springer ni först så täcker jag Martin? Nej, vi kovrar er. Vi kovrar er. Ni två springer. Okej, okay. Okay. Du springer först så får du agera topp. Rätt över dit. Ja, kör det. Kom. Det är sånt träff, eller? Nej, tänk. Det är jävligt dött. Där. Gå igenom bara, eller? Ja, vi chansar. Rutan rakt fram är det bra för mig. Det är sida. Det är där, så det är lätt att hoppa in där. Okej, okay. Jag springer där. Bara med dig till väggen. Det ligger den där, vänster om huset. Vänster om huset. Skjut han. Vänster om. Han också. Han har sett oss nu. Ser du han? Jag måste fucka han. Men kolla det. Det är han borta som sticker jag direkt. Han får inte vara i betonghus. Ja, okay. Ska vi springa? Jag kan ge eld där så springer du bara, eller? Ja, gör det. Vänta. Ja, jag har lite kul. Ja, se till när vi börjar. Ett, två, tre! Vad fan får ni göra ihop då?
Runt det röda huset på baksidan. Vad fan är vårt folk som skulle vara då? Jag vet inte, vi fick en av dem tror jag. Ja, va fan, vi hade ju 3 eller 4 pers där ju. Ja, vi såg bara en. Spelar in. Ja, ni är med eller? Vänta, vänta, Marcus. Jaha. Vänta 2 sekunder då. Ja, tidtagningen. Käften inte. Är det Tony som pratar? Nej, Daniel. Jag är beredd. Vänta nu. Sackumar bra. Kör vi bara med en skölj eller? Ja, gör vi. Nu tar jag nog den lilla. Okej, kom igen. Är ni med? Ja. Kör vi. Några ska gå in i huset. Några? Vi går och går nu. Jag är bakom er. Sitt in, jag ska springa bara. Sitt jag här, ducka, jag ska skydda här. Skvätter överallt här. Ja. Jag blir träffad precis. Jag blir träffad där. Men... Jag är typ slut. Här dog jag, Jocke. Jag har hört med att han inte springer va?